tack så mycket. Grymt. Berätta, hur känns det? Du är klar för Dalkurd? Ja, nej, det ska bli jättespännande. Jag är verkligen laddad inför nästa säsongen. Och jag har haft koll på Dalkurd sen tidigare, mött dem många år. Och så. Jag tycker de spelar en väldigt attraktiv fotboll. Så det ska bli jättekul att komma till Dalkurd och spela där. Just det, du har ju mött Dalkurd också flera gånger. Precis. Och vad har du att säga om Dalkurd? Ja, Dalkurd och jag har ju nästan gått samma väg. Började i de lägre divisionerna och sen klättrat upp ända till Allsvenskan. Och jag har ju mött dem flera gånger genom åren. Och det har alltid varit tuffa matcher. De har alltid trillat boll och man får springa och springa och springa. Så det ska bli härligt att vara på rätt sida nu och få hålla i bollen och spela rolig fotboll. Just det. Och vad fick dig att ta det beslutet att komma till Dalkurd? Nej, men jag var i kontakt med dem ett tag på sista tiden här och jag gillar Paul, tränaren, spelar en väldigt attraktiv fotboll och det gör mycket som spelare att vara med i ett lag som det är roligt att spela. Och Dalkurd är som sagt från tidigare ett lag som alltid är tuffa att möta, så det ska bli jättekul att vara. Just det. Du berätta lite grann om Paul. Vad har du för relation till honom? Ja, han är ju från, ska jag säga rätt, men jag tror han är från Värmland. Men spelat mycket även i Norge. Ja. Så jag känner han från när han var i Karlstad. Den tiden lär jag känna han spelade, gick faktiskt till Karlstad BK. Var där i 2 månader innan jag gick till BP. Och då 2 jätteroliga månader. Vi hade en grym försäsong där. Paul trillade boll med oss. Mm, jättebra, så det var, så jag har koll på honom sen tidigare. Ja. För de som inte vet, vem är Johan Falkmar? Johan Falkmar, född i Karlstad. Spelade fotboll där ända fram till jag var 22-23 år. Sen flyttade jag till Stockholm och började spela i Vasalund. Mm. Samtidigt som jag avslutade mitt plugg. Jag har en kandidatexamen i företagsekonomi, inriktning finans. Mm. Och efter 2 år i Vasalund så tog jag steget sen, en liten kort säsong, en första säsong i Karlstad där jag spelade med Polen. Och sen blev det BP i 3 år. Och där fick jag vara med när vi vann Superettan. För 3 år sedan blir det nu. Och tog steget upp i Allsvenskan. Just det. Och spelade där. Och sen har jag varit med BP, då går det upp och ner. Ja, så du har spelat i Allsvenskan också? Då? Ja. Och hur var det, tycker du? Precis. Nej, det var ju såklart jättekul. Det är dit många fotbollsspelare strävar efter att komma. Just det. Och det var ju många roliga matcher. Bland annat på Friends och Tele2 slog Djurgården med borta 0-1, kanske var den roligaste matchen. Du berättade lite, du var lite inne på det här med Dalkurd. Vad vet du om Dalkurd? Vet du lite mer om Dalkurd? Vad vet du om klubben? Om klubben? Jag vet ju att det är kurder som... det. Hör mig på namnet, men som startade klubben var det 2010 i krokarna där i Borlänge. Jag startade väl upp i, jag vet inte om man har hört någon historia, att det började i något garage eller någonting sånt här. Ja, just det. Och så sen klättrade i divisionerna snabbt. Och sen vet jag att det är många kurder som bryr sig om Dalkurd. Mm. Jag vet inte om man kan säga att det är som deras landslag eller liknande, har man ju hört tidigare. Så det känns ju också jättekul. Och spela ett sånt lag där det finns jättemycket fans som bryr sig om en klubb. Just det. Hur fick du kontakt med Dalkurd? Vem var det som kontaktade dig? Vi har sportchefen är ju Gasmen Batiri nu. Mm. Känner även han lite sen tidigare. Och sen har också haft Paul, bra kontakt med Paul under tiden också. Så det är väl genom där som kontakten har kommit. Att de har haft koll på mig. Just det. Länge så. Vad är du för typ av spelare? Spelare, jag är en duktig passningsspelare, bra spelförståelse och ganska snabb och uthållig. Och så har jag spelat mycket ytterback men kan även vara lite mer inåt plan också. Speciellt Dalkurd, när jag ska spela 5-backslinje så kan jag ju spela på ganska många positioner i backlinjen. Men en duktig passningsspelare och bra spelförståelse, läser spelet bra. Som fotbollsspelare har man alltid en förebild eller någon som man tittar på extra mycket. Mm. Kan vara personlighet. Vem är din förebild inom fotbollsvärlden? Jag är ju ett stort Liverpool-fan. Så då är ju Steven Gerrard verkligen en sån ikon som man haft, som man har följt genom alla år. En ledare på plan i Liverpool i många år. Men ja, det är väl den främsta. Nu gillar man ju, när man är varit mycket ytterback och så ytterbackarna i Liverpool är ju ganska fantastiska att titta på.
så mycket assist och så de gör. Så då, det är mycket, många sådana spelare i Liverpool framförallt som man kikar på. Är det någon speciell ytterback som du tittar på? Man kommer ihåg lite vad snackar man alltid om Cafu liksom, upp och ner och duktig på kanten, men mycket man kollar nu är ju Alexander Arnold tycker jag med hans högerfot. Ja. Jag tycker väl jag har en bra passning i fot, men där har man ju ett ruggigt bra exempel på en som har en fantastisk högerfot som många assist och passningar. Helt fantastiska. Just det. Du berättar lite grann om din utbildning och allt det här. Vad gör du när du spelar liksom fotboll? Jag har jobbat lite på bank. Mm. Vid sidan har ett deltidstimlönstjänst. Jag har ju ett intresse också vid sidan då. Ja, just det. Från plugget där med företagsekonomi och så inriktning finans då. Så har kommit in på en bank där då. Som jag jobbar lite med vid sidan när det finns tid så. Annars blir det mycket fotbollstittande och även vara med flickvännen och så. Vad tror du nu är extra viktigt för Dalkurd? Att, liksom, hur ska man spela nu i Superettan? Tror du för att klara sig eller gå upp på något sätt? Vad tror du? Jag tror, kan man svetsa ihop ett bra lag och med en tydlig spelidé så kan du titta på Varberg och Mjällby till exempel förra året. Det var väl ingen som trodde att de skulle gå raka vägen upp. Men får man en bra start och svetsar ihop grabbarna och ett bra spel som sitter så då kan det räcka långt i Superettan. Just det. Och vad tror du då Dalkurd hamnar i tabellen? Går ni upp direkt eller blir det... Det är ju lite svårt att säga i dagsläget just nu. Det är fortfarande många spelare som ska komma in och det har lämnat en del så man får ju avvakta lite innan man säger någonting. Men om det stämmer, och jag känner Paul som tidigare med en fin fotbollsfilosofi där, så kommer det stämma och vi får in bra spelare som kan anamma spelet där, så kan det gå riktigt bra tror jag. Om du får gissa dig fram, vad tror du? Då säger vi, när vi säger en topplacering vi går säger topp 5. Topp 5? Ja, säger det. Du tror inte på att det blir allsvenskan direkt? Ja, det kan. Alltså, det är ingenting som är omöjligt. Men man vill inte vara för kaxig. Nej. Och säger det här i dagsläget så garderar oss lite. Vilka spelare känner du idag? Känner du några spelare? Känner jag faktiskt. Det finns Emil Berger spelade där förra året. Och han är ju född 91, precis som mig, och spelade i Värmlandslaget. Och han är väldigt duktig som ung, så nu ska det bli kul att spela med han igen. I övrigt, känner du några fler i Dalkurd? Någon i styrelsen? Eller? Nej, inte så stor koll just omkring där. Man har ju, det är klart man känner Paul och så Gassman då. Som har lite anknytningar till Värmland och Karlstad. Men annars är det inte så, har inte så stor koll. Just det. Än. Och nu vet du ju hur Dalkurd spelar rent teknisk. Vad tror du i år, vad tror du Dalkurd kommer att spela för typ av fotboll i år? Nej, det kommer ju vara, jag är inte helt säker, men jag för mig Dalkurd hade nästan bäst bollinnehav i Superettan förra året. Och det kommer ju bli något liknande det här året, med bra tålamod och spelaren håller bollen inom laget och väntar på lägena tills de kommer fram. Och förhoppningsvis kan vi krydda det med lite extra individuell kvalitet och sånt. Det har ju Dalkurd haft mycket tidigare så det kommer nog finnas i år också. Och vad gillar du att spela för typ av fotboll? Jag gillar ju det här att hålla bollen på backen och spela ett bra passningsspel och hålla i bollen och vänta på lägena. Det blir väldigt frustrerande för andra laget att hela tiden springa. Och det är också roligt att man får ha mycket bollen än att bara löpa hela tiden. Så det, jag trivs bra och gillar ett bolltrillande fotbollslag. Ja, Dalkurd kommer ju spela på Studenternas i Uppsala. Vad har du att säga om det? Nej, men det ska ju bli jättekul. Alltså Studenternas nybyggd arena. Och det blir ju mycket roligare för Dalkurd också att spela fansen. Det blir lite jobbigt när det har varit i Gävle och tränat i Uppsala och så här och ta sig lite för fansen och så. Så jag hoppas verkligen att fansen kan komma samman och stötta laget där på Studenterna som ska vara en jättefin arena vad jag har sett. Så det blir lite smidigare för mig också som bor i Stockholm nu här. Det går att pendla, det blir inte för långt att åka till Studenterna. Ja, vill komma in på det här med kontrakt. Hur ser ditt kontrakt ut? Jag har ett 2-årskontrakt med Dalkurd. Det känns som det ska bli jättespännande och där i 2 år och inte bara skriva 1 år utan verkligen satsa på någonting här i 2 år och se. Hoppas verkligen vi kan ta möjligtvis ett steg upp under de här 2 åren
Men istället för att bara skriva ett så kan man ta två år och verkligen satsa hårt på med Dalkurd här under de två kommande säsongerna. Verkligen. Johan Fagman, innan vi avrundar, vill bara tacka så mycket för dig för att du kom hit. Tack så mycket. Vi får också lära känna dig. Det är nära och av det faktiskt, Dalkurd-familjen. Och en sista fråga. En hälsning till alla supportrar. En hälsning. Ja, jag skulle vilja hälsa till alla Dalkurd-fans att jag hoppas att ni får en jättetrevlig säsong framför oss med en väldigt attraktiv fotboll, och jag hoppas att jag kan göra mitt absolut bästa för att det ska bli en rolig säsong med Dalkurd. Tack så mycket. Tackar.